Så det som var spännande är de här ersättningarna som man gör till patienter. Att de ser så naturliga ut och att man som tandtekniker är så skicklig och klarar av att göra det. Och liksom bemöta patientens förväntningar också när det gäller estetik. Så det är det som är det roligaste. Jo, jag var själv patient hos tandläkaren. Och då berättade tandläkaren för mig om vad man gjorde som tandtekniker. Och så fick jag besöka ett labb också. Så jag fick intresset där och en insyn på vad yrket innebär. Skillnaden mellan tandläkaren och tandtekniker är att som tandläkare så jobbar du med patienter direkt i munnen. Medan tandtekniker jobbar sidan om, där vi skapar de här tandersättningarna. Så det är mer självständigt arbete och vi har inte så mycket patientkontakt. Vi jobbar rätt mycket praktiskt. Så mesta tiden av utbildningen går ut på att man är på ett laboratorium och jobbar bland annat med att växa upp tänder. Och sen så kan man gjuta det och börja bygga på porslin på metallen. Olika typer av ersättningar gör vi. Och det kan vara allt från porslinständer till proteser till tandregleringsapparater. Så det är rätt blandat på vad man får göra. Tillverkningsprocesserna har ju förändrats lite sedan en tid tillbaks och allt mer har blivit mer datoriserad. Man jobbar mer med CAD/CAM-programmet och kan skapa olika ersättningar genom det. Här på högskolan så jobbar vi med att vi sitter i grupper med ungefär 8-10 stycken i varje grupp. Och så får man ett fall som man då ska diskutera sig fram och hitta lösningar. Så man lär sig rätt mycket på kort tid. Och jag tycker det är jätteroligt att kunna få dela på tankarna med andra studenter och jobba ihop.